Så säger vi välkommen till två av huvudpersonerna som var med när det begav sig. Johan Stahl van Holstein som var med och grundade Icon Media Lab och Jonas Birgersson som var med och startade då Framfab och Bredbandsbolaget. Och Christian Albinsson som gör oss sällskap här som också ligger bakom den här boken. När allt bara pekade uppåt, hur var den tiden? Allt kändes som att impossible is nothing. Allt var möjligt, precis som det är idag. Ännu lättare idag kanske, för att idag finns förutsättningar på ett helt annat sätt än innan. Men vi bröt ju total grund, vi skapade ju någonting helt nytt. Vi rev ju liksom ett gammalt samhälle, det som inte fungerade, och skapade det som ledde fram till infrastruktur för entreprenörskap, riskkapital, affärsänglar. Allting kom liksom av vad vi skapade under de här åren, så att fantastisk period att få med om. Ja, ni var ju goda för 5 miljarder var. Vi hade tusentals anställda, vi hade kontor över hela världen. Vi jobbade med de största företagen i världen. Hade inte Framfab, Spray och Icon jobbat och gjort vad vi gjorde för ABB, Ericsson, Volvo. Och så hade ju hela svenska industrin inte varit där nere då. Alltså vi flyttade ju alla barriärer i hela samhället. Men om man får perspektiv på det så vi är ändå fokuserade på allt det underbara. Vi räddade ju Sverige och svenskarna. Vi förändrade samhället i grunden. Vi är idag ett av världens häftigaste länder. Allt är bra tack vare det. De stora brott i den gamla strukturen som vi skapade.